Strandberg, Socialdemokraternas svar på interpellation 302 av Ola Johansson, Centerpartiet, angående samordningen av vindkraftsutbyggnad i Sverige. Och det går först till statsrådet. Varsågod. Tack, fru talman. Ola Johansson har frågat mig om jag avser att klargöra vem som bär ansvaret och vilka skäl som ligger till grund för beslutet att avveckla de fyra nationella vindkraftssamordnarna. Ola Johansson har vidare frågat mig hur jag avser att ersätta rollen som samordnare av myndigheter, aktörer och lokala intressen vid projektering och genomförande av vindkraftsutbyggnad. Jag vill börja med att tydliggöra att i formell mening innebär ställningstagandet att inte förlänga vindkraftssamordnarnas förordnande, och deras tvååriga förordnande gick ut den 31 december 2021. Vindkraftssamordnarna inrättades av regeringen redan 2006. Det var en tid då vindkraftsutbyggnaden var i sin linda. Uppdraget var att underlätta samspelet mellan vindkraftsprojektörer, myndigheter och andra aktörer på nationell, regional och lokal nivå. Utgångspunkten var att skapa förutsättningar för en storskalig expansion av vindkraften så att uppställda energipolitiska målsättningar kunde uppnås. Samordnarna skulle agera pådrivare i pågående processer och lyfta fram vindkraften i olika sammanhang. Behovet ser annorlunda ut idag. Bland annat eftersom vindkraften har blivit konkurrenskraftig på egen hand. Vindkraftprojekten i regel är betydligt större och fler, samt samtliga myndigheter arbetar mer uttalat med strategier för att skapa bättre planeringsförutsättningar för vindkraftens utbyggnad och med att försöka identifiera och hitta lösningar på olika strukturella hinder. Vindkraftsbranschens tillväxt innebär att det finns helt andra resurser i branschen idag. Och det finns flera branschorganisationer som arbetar med att föra fram vindkraftens intressen. Det var också därför regeringen i regleringsbrevet för 2021 gav Energimyndigheten i uppdrag att analysera om det fanns ett behov, fortsatt behov, av särskilda vindkraftssamordnare. Energimyndigheten gjorde bedömningen att det inte fanns en fortsatt tydlig behov av särskilda vindkraftssamordnare. Myndigheten pekar bland annat på att uppdraget att vara neutral kunskapsförmedlare försvåras av att det ska kombineras med att vara en form av medlingshjälp av vindkraftens projektörerna. Vindkraftssamordnarnas insatser har bidragit och haft betydelse för den svenska vindkraftsutbyggnaden. Med detta sagt har vindkraftssamordnarnas uppdrag i sin nuvarande form inte förlängts. Det finns numera många aktörer, såsom statliga myndigheter, som bidrar till att underlätta arbetet med vindkraftsutbyggnaden. Och regeringen fortsätter följa frågan om vindkraftens förutsättningar. Tack, ordförande. Tack så mycket för det. Och då går ordet till interpellanten Ola Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Det är möjligen en annan utgångspunkt på den här debatten än vad den tidigare debatten hade. Att de nya vindkraftssamordnarnas förordnande inte förnyades då de löpte ut den 31 december innebär ju alltjämt att det viktiga arbete som utförts av dem ända sedan 2006 inte kommer att fortsätta, åtminstone inte i sin nuvarande form. Och det stämmer ju att vindkraftsutbyggnaden vid den tiden var i sin linda. De mest progressiva kommunerna välkomnade etableringar medan många kände sig tveksamma. Och parkerna var små och verken på långt när inte lika stora och effektiva som de är nu. Och det finns fortfarande ett kommunalt motstånd här och där. Det hörde vi tidigare. Med sitt svar försöker statsrådet Khashayar Farmanbar få det att låta som om samordnare med tiden har fått enklare och mindre angelägen uppgift. Det stämmer ju inte. Och jag citerar avskedsbrevet till samordnarna på nyårsafton avsänt från statsrådet via statssekreteraren. Citat, rollen som vindkraftssamordnare har varit viktig för att underlätta samarbete och dialog mellan vindkraftsprojektörer, myndigheter och andra aktörer på central, regional och lokal nivå. Och jag är övertygad om att ni har haft en stor betydelse för vindkraftsutbyggnaden i Sverige. Slut citat. Och statssekreteraren uttrycker ju i sitt svar sitt tack i perfekt, för att använda grammatikens vokabulär. Det vill säga någonting som har hänt men inte längre pågår.
Vindkraftsutbyggnaden är ju i högsta grad presens och framförallt så är den ju futurum. Eftersom elbehovet kommer att fördubblas inom 20 år, vi var inne på det tidigare, och utgår därför från att jag inte måste övertyga statsrådet om varför vindkraften kommer att behövas i vårt energisystem. Teknikutvecklingen för vindkraft har ju sedan 2006 gått med raketfart. Då producerade totalt 750 verk ungefär 1 terawattimme. Idag producerar den över 27 terawattimmar. Och som statsrådet vet så är potentialen långt mycket större förutsatt att den teknik som finns får lov att användas så att merparten av de ansökningar som redan finns kan realiseras. Sanningen som Farmanbar inte verkar vilja se är ju att tillståndsprocesserna blir allt mer komplexa samtidigt som intressekonflikterna kring vindkraften ökar exponentiellt. Jag påstår att det aldrig någonsin tidigare har funnits ett så stort behov av just samordning för att någon utbyggnad alls ska kunna ske. Enskilda största hindret är som bekant Försvarsmakten vars undantagna landyta är 30%, och det går kanske inte att göra något åt, särskilt inte i orostider som dessa. 50% stoppas innan miljöprövningen av det kommunala vetot. 60% stoppas av motstående intressen under miljöprövningen. Och det behöver projekteras därför 4 gånger mer vindkraft än vad som faktiskt kommer att kunna byggas. Kommunal- och riksdagsval närmar sig. Och det är ju ett mönster från tidigare valår att ett större procenttal av de anläggningar som söker drabbas just av kommunala veton. Nu är det återval, och inte sedan jag blev politiskt aktiv under brinnande kärnkraftsdebatt i mitten på 70-talet så har motsättningarna varit större mellan oss som gillar vindkraft och de som inte gör det. Tron på att den myndighet, Energimyndigheten, som själv har utrett och kommit fram till slutsatsen att vindkraftssamordnarna spelat ut sin roll, ska kunna överbrygga motsättningar lokalt, föra en dialog och lösa praktiska knutar nere på projektnivå är inte realistisk. Fru talman, uppdraget var att underlätta samspelet mellan vindkraftsprojektörer, myndigheter och andra aktörer på nationell, regional och lokal nivå, svarar energiministern. Menar han att detta arbete inte längre behövs? Som om fler statliga myndigheter, var och en i sitt stuprör, vore en garant för bättre planeringsförutsättningar. Flera branschorganisationer arbetar med att föra fram vindkraftens intressen. Det är sant. Men har Farmanbar något belägg för att dessa anser att fortsatt samordning nu är överflödig? Tack så mycket. Tack för det. Statsrådet Kashyar Farmanbar, varsågod. Tack fru ordförande och tack Ola Johansson för inlägget. Jag är glad att vi är överens om vindkraftens behov, i synnerhet med tanke på tidigare debatt som vi hörde. Och vi är helt överens med Ola Johansson om att vindkraften i högsta grad är presens och futurum. Här ligger Sveriges framtid för energiproduktion, absolut. Men låt oss fokusera på dessa 4 individer som vi har haft i Sverige som vindkraftssamordnare. Jag är övertygad om att de har haft, precis som det också så välformulerat från statssekreteraren står i brevet, att de har haft stor roll att spela. Vi går ju nu mot en helt ny situation. Vi går mot en situation där vi kommer att gå från en förvaltande fas av vårt elsystem, där vi har haft samma elbehov år efter år i 30 år, till att fördubbla vår elanvändning på 30 år. Potentiellt fördubbla, eller kraftigt öka i alla fall. Det innebär ju att vi går i den största expansiva fasen. Då tror jag ärligt talat inte att det är bara de här 4 individerna som kommer att göra den stora skillnaden. Jag tror att den helhetsgrepp som regeringen tar med elektrifieringsstrategin, som innebär 67 konkreta uppdrag till myndigheter och organisationer om hur de ska samordna sig, hur de ska jobba vidare, är vägen framåt. Jag ser inte att vindkantsamordnarna som sådan är överflödiga. Men jag ser att i den elektrifieringsstrategi som vi presenterade igår finns det uppdrag som tar upp det uppdrag och det ansvar som vindkraftssamordnarna har haft. Och är det så att det kanske till och med blir fler än 4 personer som behöver jobba med det för att uppnå den här strategins mål? Men om det ska vara i exakt den formen som beslutades 2006, att 4 personer i hela Sverige ska jobba med den här samordningen, eller om det ska vara en ny form där det är fler personer och mer uppdrag, tydliga uppdrag till myndigheterna, så tror jag faktiskt på den senare. Därför så delar också regeringen i stora delar Energimyndighetens slutsatser och ser att inte bara Energimyndigheter utan andra myndigheter driver
och har det här uppdraget redan i sina uppdrag. Och de uppdragen överlappar numera till del den roll som vindkraftssamordnaren haft. Så var inte läget tidigare. Samtidigt som jag är glad att se att det finns starka organisationer som driver på och starka intressen för vindkraften. Jag tror att vi behöver kroka arm och jobba mer tillsammans. Jag ser inte riktigt att arbetet som vindkraftssamordnarna har gjort, det viktiga arbetet, upphör härmed. Bara för att den här formen nu upphör. Men jag ser att vi kommer att gå in i en ny fas med elektrifieringsstrategin och det kommer att ge väldigt goda förutsättningar framåt. Tack. Tack så mycket, Ola Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag får ju inga svar av statsrådet om vilken form det här kommer att fortsätta. Vi hörde ju en debatt alldeles nyligen när interpellanten önskade en paus i vindkraftsutbyggnad. Och det är ju det vi kommer att få när inte formen är fastställd för hur vindkraftssamordningen ska ske fortsättningsvis. Överlappande myndigheter anser jag inte är ett trovärdigt svar på den frågan. Och för att ge ett exempel då. En av de här aktörerna som projekterar en större utbyggnad i Kalmar ställde tidigare ett antal frågor rörande prövningen till statsrådets departement. Det gällde ett ärende i mark- och miljödomstolen efter ett avslag i länsstyrelsens miljöprövningsdelegation där kommunens långsamma agerande fördröjer processen. Inget ont om Kalmar. Ända fram till årsskiftet så pågick dialogen med samordnaren i Sydsverige, Marie-Louise Wernersson, en av dessa individer, i detta ärenden. Men efter det fanns det ingen annan än infrastrukturdepartementet där statsrådet ingår att vända sig till. Och svaret från statsrådets tjänstepersoner var: regeringen kan inte gå in i enskilda ärenden. Punkt. Inget mer. Och det här är bara en kommun. Ett ärende. En av fyra vindkraftssamordnare. Och är det denna limbo som Farmanbar menar att samtliga pågående ansökningar ska hamna i nu när vi står inför ett ökande behov av el i hela landet. Rätt skött så kommer nya och större verk på land och framförallt till havs kunna bidra till att kärnkraften fasas bort utan att ge avkall på leveranssäkerheten under stränga vintrar och när det i någon del av landet råkar vara inställda. Men dessa stoppas ju med veto nu och även utdragna tillståndsprocesser. Och vi kan konstatera här nu att den energipolitiska debatten skulle vi kunna lägga åt sidan. Den har vi lyssnat till tidigare. Här är vi säkert överens om att det borde vara enklare och gå snabbare. Men man kan ju också dra paralleller till det statsrådet också sa i sitt svar. Att 2006 var vindkraften i sin linda. Alltså det är ett synnerligen snabbväxande lindebarn vi har att göra med verk på 12 megawatt vardera och en rotordiameter på över 200 meter långt ute till havs. Jämför det med de vispar som ställdes ut då 2006 så kan man nästan tala om en pånyttfödd vindkraftsindustri. En storskalig expansion som statsrådet nämnde i sitt tidigare anförande. Och det är dessutom av största vikt att de här hamnar i A-lägen där de producerar mycket. B-lägen är okej, men C- och D-lägen sänker lönsamheten och produktionen med 20% eller mer. Är det dessutom så att miljöprövningarna tar längre tid, då kommer ju branschen att välja bort vindkraften och då måste framtida problem med elbrist lösas på annat sätt. Andelen verk som beviljas minskar redan, trots samordnarnas insatser ska sägas. Som regeringen så fint tackade dem för. 2020 var det bara några tiotal landbaserade verk som godkändes. Men det året innan var det 600, mer än 600. Och orsaken är ju då att de motstående intressena har ökat på senare tid. Jag har fortfarande inte fått något svar på vad som kommer att ske. Vem tar rollen att föra dialog mellan vindkraftsprojektörer, myndigheter och andra aktörer på central, regional och lokal nivå? Den här uppgiften sköttes, som nämndes tidigare, av fyra personer. Med 25% av en heltidsanställning vardera. Det säger sig självt att mycket av det här arbetet har varit väldigt kostnadseffektivt och skötts ideellt. Och jag konstaterar också att det inte är branschorganisationerna och företagen och inte heller kommunerna som har bett att få slippa samordning. Det är regeringen och myndigheten som gör det. Opartiskheten har varit en ledstjärna för vindkraftssamordnarna. Att bygga förtroende handlar om att vara transparent, tydlig och snabbfotad. Jag tycker, fru talman, att det svar som levererades av infrastrukturdepartementet till den sökande Kalmar om att regeringen och dess kansli inte går in i enskilda ärenden då det enda de behövde var hjälp och att få processen att förflytta sig talar sitt tydligare språk. Det kommer inte att bli bättre. Tack. Tack så mycket, statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Tack, fru ordförande. Ola Johansson beskriver väl vindkraftens utväxling från de visparna som han nämnde som sattes upp 2006 till de
formidabla, imponerande energiproduktionsapparater som vi ser idag. Det har ju också gjort att vindkraften jämfört med 2006 numera är konkurrenskraftig. Har fler branschföreträdare som arbetar för en utbyggnad. Vi är överens om att den utvecklingen ska fortsätta. Och även om vindkraftssamordnarna har arbetat med bland annat kommunal tillstyrkan och kunskapsspridning så behöver vi ta nästa steg. Och det arbetet behöver bedrivas mer strukturerat mellan myndigheter och bransch än som har varit möjligt med den nuvarande organisationsformen som består av 4 personer på deltid som Ola Johansson så väl belyste. Hanteringen av de utmaningar som vi ser framför oss, som vi ser idag i elproduktionsperspektiv kommer att vara större än vad de här särskilda vindkraftssamordnarna i den rollen kan hantera eller direkt underlätta. Det är ju därför vi nu tar steget att flytta det här uppdraget via elektrifieringsstrategin till att hitta bättre och större former. Det uppdrag som tidigare inte fanns i myndigheternas uppdrag som behövde skötas av 4 personer på deltid finns nu i hela myndigheternas uppdrag. Det är klart att det ger en större verkan och större slagstyrka för de som vill satsa på den här förnybara energikällan runt om i hela Sverige. Men låt mig säga att Ola Johansson och jag och regeringen är helt överens om behovet av vindkraft. Och är det så att det är just specifikt den här rollen som skulle vara vägen framåt så skulle vi absolut kolla på det. Men vi har gjort bedömningen att det uppdraget som vindkraftssamordnarna har gjort kommer att kunna göras bättre framåt när varje myndighet nu får uppdrag att genomföra det här. Det är någonting som vi inte haft tidigare. Och här måste ändå Ola Johansson medge att när en hel myndighet får ett uppdrag att jobba med vindkraften på ett sätt som man inte har gjort tidigare så ger det ändå mer effekt än 4 deltidspersoner. Och därmed så menar jag att de här 4 deltidspersonerna har gjort oerhört goda insatser. Men nu pratar vi om att vi ska ha hela myndighetssverige som jobbar åt samma håll. Och då behövs den här nya strukturen som vi går in i. Tack. Tack så mycket. Ola Johansson, Centerpartiet, slutanförande. Varsågod. Tack fru talman. Jag gjorde en reflektion under den tidigare debatten här när många talade sig varm för ny kärnkraft. Jag tror att uppgiften som en kärnkraftssamordnare kommer att få i framtiden med att övertyga de berörda kommunerna om att just de ska stå som värdar för sådana här kan vara en stor utmaning. Men det är en usel parallell. Ursäkta, jag håller med om det. Men samtidigt så hörde vi också i tidigare debatter diskussioner om upplevda ljud, störningar, intrycken från havsbaserade vindkraft flera mil från land. De låter inte så mycket när man sover i segelbåten. Och det finns olika intressen och det finns intressen att överbrygga. Det finns många aktörer, myndigheterna är en av dem. Några av dem, rättare sagt. Och om det är så som statsrådet säger att de ska få ökade resurser för detta så finns det ju ingenting som utesluter att den här resursen som fyller gapet mellan myndigheterna som fyller gapet mellan de olika aktörerna de olika intressena fortsatt spelar en roll. Och därför är det fortfarande förvånande trots att statsrådet intygar att den här uppgiften kommer att skötas av överlappande myndigheter så är min tilltro till en sån lösning ytterst begränsad. Och är det nu så att problemen kvarstår och statsrådet antyder att de här samordnarna i framtiden inte kommer att göra den nyttan man har gjort. Då är ju frågan om, har de gjort någon nytta tidigare? Har man i utvärderingar kunnat säga att det här har varit en viktig uppgift de har skött? Och är det så att man inte kommer fram till det, då får man ju säga det. Och vara lite ärlig och inte skicka brev som antyder att man har gjort ett bra jobb om man inte tänker fortsätta i deras förordnande. Jag tycker att 25% av en heltid i den uppgiften är alltjämt en kostnadseffektivt sätt att sköta samordningen fortsatt. Och jag ber statsrådet att ompröva regeringens ställningstagande och ompröva myndighetens beslut och förslag. Tack. Tack så mycket för det, statsrådet Kashyar Farmanbar. Slutanförande, varsågod. Tack fru ordförande. Återigen glad över att vi är så överens om vindkraften som en av våra framtidsenergislag att satsa på. Jag tror också att i den väg vi går in i nu, den fas vi går in i nu, så kommer det behövas mer än ett totalt sett och en heltidsanställning delat på 4 personer.
Vi kommer att behöva ha personer på myndigheterna som jobbar med det här. Vi kommer att behöva se branschorganisationer som jobbar med det här. Det är ju så, när vi ställer om hela Sverige till att driva mot den kanske största expansionen vi gör av energisystemet i modern tid, så behöver vi mer än en heltidstjänst. Därmed inte sagt att det som de här vindkraftssamordnarna hittills har gjort inte är bra. Utan min uppfattning är att de har gjort ett oerhört bra jobb. Jag kommer ihåg 2006 när de här infördes, så var det ju helt andra förutsättningar. Men verkligheten har förändrats. Och därför så tar vi nästa steg för att se till att vi kan gå fram ännu snabbare, ännu kraftfullare. Vi kan ha olika åsikter om exakta metoden, om det ska vara fristående vindkraftssamordnare eller om det är myndigheter. Sådär. Jag tror på den elektrifieringsstrategi vi presenterar och vägarna som finns där. Låt mig ändå vara tydlig med att vi delar ambitionen. Och var så säker på att skulle det visa sig att det inte är vägen, ja, då är vi absolut beredda att ompröva. För att ambitionen delar vi om att vi ska ha mer vindkraft, det ska komma på plats och det ska också kunna lagras i bränsle och annat så att vi får hållbarhet i systemet och planerbarhet. Tack! Tack så mycket för det, och därmed är debatten med anledning.